God morgon Sydsvenskan! Det är den 9 oktober. Jag heter Malena Henriksson och jobbar på Sydsvenskans redaktion. Nyligen så avslöjade ju SVTs Uppdrag granskning hur Staffanstorps politiker har använt sina pengar i samband med en fastighetsmässa i Cannes. Idag tar den historien en liten ny vändning när regionrådet och Staffanstorps förre kommunalråd Mikael Sandin i Sydsvenskan berättar om sina alkoholproblem och också om hur de har påverkat den representationskultur som har rått i Staffanstorp. Det här tar vi vidare under dagen såklart. Vi samlar kommentarer och reaktioner på det här. Vi är mitt i Nobelprisveckan också. Det är spännande varje dag. Igår så var det fysikpriset som delades ut till upptäckarna av Higgspartikeln. Sydsvenskans nyhetsgrafikredaktion har bråda dagar också. Det är de som har i uppdrag att försöka förklara för oss vanliga dödliga vad de här upptäckterna betyder och på vilket vis de påverkar oss. Det gör de i dagens tidning. Och sen laddar vi såklart stort för morgondagens pris, litteraturpriset, som om jag får bestämma är det mest spännande. Just nu är det japanen Haruki Murakami som toppar vadslagningsbyråernas listor. Jag tror att man får 3,50 gånger pengarna om man spelar på honom. Men vi snackar under dagen med ett antal litteraturprofiler om vem de tror vinner, och själv ska jag prata med konstnären David Wiberg som i många år har tecknat litteraturpristagaren mot Sydsvenskan. Hur förbereder han sig för det? I övrigt så finns vi på plats i Stockholm och laddar stort inför den jätteviktiga matchen mot Österrike på fredag. Där lämnar vi rapporter, och i Lund klockan 17.00 så avslöjas vem som blir årets karnevalsgeneral. Det har man jättebra koll på om man följer oss på sydsvenskan.se. Finns man på plats i Eslöv har man också möjlighet att under dagen möta Sydsvenskan när vi är på plats med vår rullande redaktion. Vi hörs imorgon igen. Följ oss på nyhetsplats på sydsvenskan.se. Hej!